skapa en ny värld som ska heta Pastman P. Survival med Shades. Bonus test off. Prototype default. Okej, nu kör vi. Hoppas det här går bra. Kom igen. Kom igen. Det är som spanar. Va? Vad är det för ställe? Oj, det är sån där träd. Sitter på peaceful. Jag vill inte fästa som monster nu. Men det första vi gör är att hugga ner träd. Som i varje annat Minecraft-spel. En kossa. Okej, jag har mörkhyttes på, så det är därför vi har sådana där. Ja, djur i bakgrunden. Oj, jag vet inte om jag hör, men det är musik i bakgrunden. Och sen öken. Är det där en... Ja, det här är en mörkhyttesfågel. Där är en till. Och där är en röd. Okej, vi ska bygga ett hus här någonstans. Så har vi björkar som vi kan bygga björkträd. Eller ja, björkhus. Och den heter så. Men nu är vi färdiga, så då ska vi hitta en bra ställe här. En zebra! Första jag ser var en zebra. Pojk, kan det vara ett bra ställe att bygga på? Nämen! Nämen, en minihäst! Hej! Hej! Hej du! En kul fågel och som grön. Fan som gräver i marken. Mullvad, hej! Okej, ska vi säga göra träd. Vi har Alex skin. 52, det räcker till ganska mycket. Det här så ska jag tämja bara jag kan hitta lite, ja... Ja, de har socker i det, men då måste jag ha... Ja, som seeds. Nej, vad heter det? Canes? Vad blir du kossa? Okej, jag har inget item att bygga bort det här med. Det där var en grotta. Första modellen av spade. Det är hon så här, nu kan vi odla grejer med. Jag har inget trä kvar jag måste lugga mig. Det tar vi bort. Det här tar vi bort. Det ska vi ha. Man kan ju placera där det är och... Bara vid vatten kan man placera sådana där... Sugar canes. Ska se om man kan hitta några. Okej, jag hittade lite sugar cane som var där borta vid öken. Men jag ska se vad jag också hittade. Det finns här uppe. Okej, det är mullvadar. Om ni undrar. Nämen! Jävlar! Hej du! Och just det, minns ni typ att kaninerna var större när de först kom? Jag fattar inte varför de blev mindre. Okej, nu missade vi det där stället som jag skulle visa. Men i alla fall så var det ett lavahål där. Här har vi vatten. Här kan vi placera. Sand ska vi hugga. Eller tror vi tar av det här vattnet där så bygger vi en egen... Ja, vad heter det?
Men jag ska hugga med träd. Okej, se. Nu ska vi försöka träna mig på den här hästen. Hur det funkar med äpplar. Och det gjorde det. Ska vi se, den ska heta Indy. Okej, jag har tyvärr ingen sadel så jag kan rida på den. Men jag ska skaffa hem den vid något annat tillfälle.